Och så plötsligt så är det en pöl med blod framför henne. Och så... Och hon blir livrädd. Hon blir så... Jag blöder. Vad är det som har hänt med min kropp? Hon fattar inte. Det gjorde inte vi heller. Jag är helt... Hon blöder. Varför gör hon? Det blev en lång diskussion. Så här, jag tror hon skar sig på en sten. Nej, det var en fisk. Jag tror det kom en fisk och bet henne i rumpan. Och nu, jag såg ingen fisk. Nej, men de har klippt filmen. De har klippt filmen. Och så var det en tjej som var lite mer mogen i gruppen som sa så här: nej, men hon har ju fått mens. Kommer jag ihåg min bästa kompis sa: nej, det får bara killar. Så fick vi lära oss. Oskyldig tid. Ja, men det är så härligt att ni kommer ut i februari också. Vi får träffas. Och... Det är så konstig tid, det här, efter jul, tycker jag. Det är precis som man har nyktrat till från en haschtripp. Vad fan höll vi på med? Vi dansade runt ett träd. Och... Det är så innan jul så är man så entusiastisk. Man liksom tar in, köper en gran och klär den och dansar runt den. Nu i efterhand så bara, fan, vad höll vi på med? Det är som alla traditioner vi har, de är helt sinnessjuka. De känns ändå normala för att vi gör dem samtidigt. Då kan man inbilla sig liksom att men det här är helt normalt. Är det ju inte. Jag menar, alla såna här jul, midsommar, påsk. Det har aldrig gått att starta påsk idag.